How can I just let you walk away? Just let you live without a trace. When I stand here taking every breath with you, you, you're the only one who really knew me at all. How can you just walk away from me when all I can do is watch you leave? 'Cause we've shared the laughters and the pain, and even shared the tears. You're the only one who really knew me at all. Du vet när man ska skjuta i krysset, va? Alltså, om du bara förstår hur mycket du berörde mig, men hur mycket du berörde hela publiken här. Det var en stämning som var helt otrolig. Och det är en ganska intressant grej, den här Paul sa han inte, va? Paul Fillings. Jag bara skojar. Ni två har ju extremt olika röster. Ni sjunger ju liksom milsvida från varandra. Men du gjorde din egen tolkning och du gjorde den precis på det sättet som har fått den att bli en sån stor hit. Helt otroligt. Ja, alltså jag tror jag har... Jag tror jag vet varför det passar dig att sjunga kärleksballader. Förutom att du är en kärleksfull person och en mogen ung man och allt det där. Det är liksom, du har det här soundet så här, som när man trånar i rösten. Liksom, det kommer nästan lite gratis. Men det som var fantastiskt här, det var när du kom till refrängen. Då lyfte den oss in i pipsvängen. Eller hur, Nicky? Jag känner mig som en nykär 18-åring. Alltså jag är kär på riktigt. Det här gjorde mig väldigt pirrig och upprymd. Min man är inte här ikväll så det är lugnt. För jag älskar det. Så snyggt.